Hej på vänner, Fredrik här med en ny video. Ja, som ni ser det är vinter. Och känner ni igen det här då? Kommer ut till bilen på parkeringen, ska till jobbet. Man är stressad, man får fram bilen, man skottar, man grejar. Kommer in i bilen, ska vrida om tändningen. Och så går inte bilen igång. Batteriet har gett upp. Med den här videon, med en voltmätare, så ska jag ge tips på hur vi kan kolla hur batteriet, alltså statusen, kraften i batteriet. För att mäta volt är en sak, men kraften i batteriet är en annan sak. Men det kan vi kolla och få reda på om batteriet visar på symptom att det håller på att ge upp. Så slipper vi i den här situationen att komma ut. Bilen har ingen kraft kvar. Så ja, är ni intresserade? Häng på, så kör vi. Ja, då är vi inne i bilen. Jag har precis skottat fram den. Och det jag skulle vilja börja visa er, det är ju att bilen i sig har ju en voltmätare. Ni kanske har tänkt på det, att det finns en batterilampa när vi vrider på tändningen som lyser. Så jag tänkte jag skulle visa er hur man kan vara lite observant på den lampan så att man vet att den fungerar. För skulle den börja lysa under färd så har man ett problem med batteriet eller generatorn då. Så att vi börjar kolla på det. Ja, så här ser vår instrumentbräda ut i vår bil. Och det vi ska hålla koll på, jag vrider på tändningen nu då. Och det vi ska hålla koll på, ni ser ju här, det är en massa kontrolllampor och så vidare. Det vi ska hålla koll på är ju den här lampan, att den fungerar. För det är ju en inbyggd voltmätare, det ser ut som ett batteri. Skulle nu vid färd så att säga, när motorn är igång, den börjar lysa, så har vi ett problem med batteriet eller generatorn då. Så det är en inbyggd voltmätare kan man ju säga då, som håller ordning på vår spänning då. Så att när jag startar den här bilen nu är den igång, så ser ni att lampan slocknar. Så det är någonting som man kan ha koll på, att den lampan fungerar. Ja, nu går vi ut och kollar på batteriet. Då är vi i motorutrymmet, och vad hittar vi här då? Jo, ett startbatteri. Och det ska bli intressant att se vad det här startbatteriet i den här Golfen kommer att visa då. Och här har vi minuspol och här har vi pluspol då. Och vad som står på batteriet här, det är 530 CCA. Och vad betyder CCA? Ni ser ju att det är 12 volt där och 62 ampere-timmar. Men 530 CCA, vad är det? Jo, CCA betyder Cold Cranking Ampere. Och det är ett mått på den ström som ett fulladdat nedkylt batteri kan leverera vid minus 18 grader Celsius under minst 30 sekunder innan batteriet tillfälligt når så låg spänning som 7,2 volt. Okej, så när jag vrider på startmotorn, alltså tändningen, så startmotorn drar runt motorn här, så får inte volten gå ner mer än 7,2 volt då, tillfället. Och det ska den kunna hålla då i 30 sekunder. Okej, ja men då ska vi ju testa det då. CCA, Cold Cranking Ampere, 530. Och 530 är ju ett värde då på amperen. Och ju högre värde där, har vi 800 CCA, så det är ju bättre än 530 då. Ja, men då ska vi testa. Då tar vi voltmätaren där och sätter på polerna, minus och plus. Ja, då sätter vi minus och plus på plus. Och nu börjar det hända grejer där. Vad står det där då? Det står 11 volt, 12, 11 volt. Ja. Jag vet att det här batteriet har symptom på att inte vara bra. Så att det som händer nu då, det är ju om jag går in i bilen och vrider på tändningen och startar motorn, så får inte det här
volten gå under 7,2. Det finns ett riktvärde som säger att går den under 10 volt under starten så börjar det bli dåligt batteriet då. Och går den under 5 vid start, då är det dags att byta. 7,2, ja, det är dags att tänka till då också. Så att det blir intressant att se nu då hur lågt den kommer att gå under starten. Ja, vi testar. Jag går in och vrider om nyckeln här. Ja, den gick ner till 9 volt då. Och som ni ser nu så står det 14 volt. Och det som är då, det är ju att generatorn laddar ju bilbatteriet nu. Så att det ser jättebra ut. Och när motorn går nu, som jag visade förut, så har ju då lampan på instrumentbrädan, den är ju släckt nu då. Så att allting är i sin ordning. Skulle den då tändas som jag sa ungefär, så är det något problem med batteriet eller generatorn. Och som ni ser här så är det då 14 volt. Motorn är igång, det är jättebra. Den var nere på 9 volt när jag startade bilen. Och det är ett tecken på, under 10 volt så är det ett tecken på att batteriet börjar tappa kraften. Så när det blir kallt så kanske inte batteriet orkar. Så då har jag stängt av bilen. Och där ni ser nu så går ju då batterispänningen ner till 12 volt när jag stänger av bilen. För att då laddar inte generatorn batteriet längre. Jaha, så där mina vänner. Jag tog bort på minuspolen där. Den bara piper voltmätaren när den är aktiv och ska mäta. En sammanfattning då på det vi har gjort. Vi har ju då mätt med en voltmätare när vi startar bilen för att kolla lite våran CCA. Och på vårat bilbatteri här så har vi 530 CCA, och ju högre värde på CCA är desto bättre då. Har vi 800 CCA så är det mycket bättre än 530. Vi har mer kraft i batteriet då. Men det här testet är ju då en test som visar status på vårat batteri här. Hur mycket kraft vi har. Och det här CCA står ju då för Cold Cranking Ampere. Och det är ett mått på den ström som ett fulladdat nedkylt batteri kan leverera vid minus 18 grader Celsius under minst 30 sekunder innan batteriet tillfälligt når så låg spänning som 7,2 volt. Och i vårat fall så visar den då 9 volt, eller hur? När vi testade och startade bilen. Så att ja, det är på gång. Jag skulle inte lita helt på det här batteriet faktiskt. Skulle det bli smällkallt så vet inte jag om det är någon kraft kvar att kunna dra runt motorn då. Ett annat tips också. Ni ser här batteripolen. Batteriet ser fräscht ut, men är det mycket oxid och så vidare så kan man ta bort batteripolen. Göra rent ifrån oxid med ett sandpapper, smärgelduk så att den får bra kontakt. Samma sak med pluspolen då. Så det kan ni tänka på. Om det är mycket oxid och sånt runt, det är vitt så att säga, ta bort kontakten, gör rent med smärgelduk eller ett sandpapper. Sätt tillbaka när ni har fått bort det. Så med enkelhet så kan ni spraya med WD-40. Så håller fukten borta. Och den oxiderar mindre i alla fall än om ni inte skulle spraya på WD-40. Ja, så där mina vänner. Tänkte jag skulle ge det här tipset då. För vi känner ju alla igen oss som i början på videon. Det kommer ut i bilen. Bort med all snö. In i bilen. Vrider om tändningen. Och så säger det bara klick, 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 klick. Eller så är det ingen kraft alls i batteriet. Det här testet går ju att göra så att man är förberedd på att batteriet visar symptom på att det inte har någon kraft kvar. Vi kan mäta och den visar spänning, bra spänning, men det säger ingenting om kraften. Så på det här sättet så kan man mäta hur mycket kraft det är kvar i batteriet då.
Och som sagt var, i det här fallet, i vårat fall, så visar den 9 volt när jag startade bilen. Vilket är sådär. Jag skulle nog känna mig mer bekväm om det var 10 volt. Men det ligger på gränsen där i alla fall. Skulle den gå under 7,2, närmare 5, byt batteriet direkt. För skulle när nästa köldknäpp kommer så kommer inte batteriet orka dra runt motorn. Så vad brukar vi säga? Kör snyggt, ta hand om varandra och framförallt ta det lugnt i trafiken nu när vintern är här. Ha det gott, hej då!